I denna genomgången så ska vi göra uppgiften att vi ska bestämma de obekanta vinklarna. Och då så har vi x och y här. När du har en cirkel så här och någonting inritat i det, då ska du alltid tänka randvinkelsatsen. Randvinkelsatsen finns i formelbladet, men dock inte följdsatserna, utan de behöver du kolla på i boken. Här har vi randvinkelsatsen, den ska vi utnyttja här nu. Så den kan du titta på. Och då så är det så att om vi börjar med att bestämma x här. Och då tänk dig så här att du håller fast där nere och håller fast här nere. Drar du ett snöre upp till cirkelbågen ifrån de ställen, två ställena som du håller fast i här nere. Då den här vinkeln, den kommer aldrig ändras så länge du flyttar spetsen längs med cirkelbågen. Så då kan vi flytta den dit. Och då får vi att den här vinkeln, den är samma som denna. Det vill säga x är lika med 25 grader. Och har vi bestämt att x är lika med 25 grader. Ja, då kan vi använda randvinkelsatsen för att bestämma y. Eftersom y är dubbelt så stor som x i detta fallet. Så y är lika med då 2 gånger 25 grader. Och det är ju lika med 50 grader. Enligt randvinkelsatsen.